Mats Johansson heter jag och jag är representant för juryn i årets Funkisfestival i Järfälla. Juryn har sammanträtt igår kväll och vi har utsett en vinnare. Vi vill börja med att säga att vi tackar alla duktiga deltagare och det har varit en stor glädje att höra alla bidrag. Men vi måste utse en vinnare. Och vi har varit eniga i vårt arbete och vår motivering lyder så här. Det här är en sann glädjespridare som med stort engagemang och mycket energi framför en låt som på alla sätt får alla på glatt humör. Och vinnaren är Kristoffer Skalleberg som framfört låten Semester av Arvingarna. Jag är så glad över att jag vunnit Funkis och vilka bra medtävlare jag hade. Och jag vill också tacka allihopa för att de har varit med och tävlat. Vi syns på Waterfront. Det är den låten vi kommer att skicka till Funkisfestivalens final som går av stapeln den 23 augusti på Waterfront.